heter David och jag skulle vilja få in ett bidrag till lekfishing-tid. Och mitt högsttips i alla fall på gädda är ljusa hjälpväg. Jag kör med orange, men bara att en skrikande färg tycker jag i alla fall. De ska gå väldigt mycket sida och inte snabbt alls. De ska nästan stå still och vända sig runt